Vi här i Finlands äldsta teaterhus funderar i 169 år att hur ska vi få all material samlat på samma ställe så att det är tillgängligt för alla samtidigt. Och sen tänkte vi att hej, men teatron, det finns ju. Och vi valde teatron därför för att det är ett heltäckande planeringsverktyg. Och vi märkte också sen att på marknaden finns det inget annat verktyg som just nu svarar så bra mot våra behov som teatron gör. Och vi är glada för att det fungerar också på alla de språk som vi använder varje dag i vårt jobb. Och det som imponerar på oss mest är det att teatron är specialanpassat just för teatrar. Den största nyttan och fördelen med teatron är att alla vi som jobbar här på Svenska Teater kan samtidigt få samma information i samma verktyg. Och vi kan göra långsiktig produktionsplanering. Dessutom lagrar teatron all information så att det fungerar också samtidigt som ett arkiv för oss. I teatron är helheterna överskådliga och lätta att se. Vi har också fått önska oss sådana funktioner i programmet som inte har funnits tidigare. Så för oss är Mansoft som leverantör både flexibel och tillmötesgående. För att dela med oss och sprida information om till exempel arbetstider och tidtabeller använder vi Intran. Det fina med teatron är det att allt som skrivs in i teatron överförs direkt till Intran. Så de fungerar utmärkt parallellt. Alla har tillgång till Intran så att från vilken smartenhet som helst kan man när som helst gå in på Intran. Och på det här sättet får vi maximal nytta för alla i vårt hus. Åbo Svenska Teaters gemensamma resa med Mansoft har faktiskt pågått redan i 10 år. Vi vill absolut fortsätta. För oss är Mansoft ett pålitligt företag. De är faktiskt lite som scouter, alltid redo. Vi får alltid hjälp och stöd när vi behöver. Och för oss är det låg tröskel att ta kontakt med Mansofts supertrevliga personal. Mansoft tar också gärna emot kundernas idéer. Och Mansoft träffar regelbundet sina kunder så vi känner att de verkligen bryr sig om oss. Vi är också glada och stolta över att Mansoft är ett finländskt företag. Och samtidigt gläder vi oss över deras internationella framgångar. Precis som hittills så hoppas vi att vi tillsammans med Mansoft kan utveckla teatron som verktyg. Så att det ännu bättre svarar för de behov som vi har. Och att det också kan vara till nytta för ännu flera. Och vi är helt säkra på att Mansoft infriar våra förväntningar. Vi som har lång erfarenhet av att vara kund hos Mansoft kan verkligen rekommendera teatron. Det är ett bekymmersfritt verktyg för att leverantören sköter allt det tekniska. Till exempel att ta hand om servern och att ta säkerhetskopior och sköta licenser. Det är Mansoft bra på och då kan vi här på Åbo Svenska Teater koncentrera oss på det vi ska, nämligen att göra teater.